Den här videon presenteras av ladda.ac. Hitta bästa laddboxen för dig. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Samt Kempower, laddinfrastruktur för elbil, lastbil och båt. Den här videon presenteras också av Facebox. En svensk laddbox utvecklad och tillverkad i Sverige. Audi är Sveriges största premiummärke. Men det gäller bara om vi inkluderar fossilbilar i ekvationen också. Gör vi bara elbilar, då är det faktiskt BMW större än Audi. Detta kanske vi kommer att se ändring på nu när Audi A6 e-tron är dags att lansera. Och Audi A6 e-tron är en Q6 i mindre format. Vi känner igen fronten, det är Audis nya språk med inventerad grill. Annars så är det ju de här svarta partierna där de vill gömma tekniken i det svarta. Vi har daytime running light eller varseljusen uppe så att det går att ändra vad vi vill ha för mönster fram. Helljus, halvljus här nere. Från sidan så har vi en Audi A6 som är på 4,93 meter. Silhuetten är ju väldigt mycket det vi ser i sportbackvärlden. Lite Volkswagen ID.7, även om de har tagit ner formerna lite, audifierat lite och sådär. Men annars så har vi den här sportbacken, så det är inte en sedan. I botten så ligger det samma batterier på 95 kWh användbart som är i Q6. Vi kommer också ha en kommande på 79 kWh användbart. Handtagen går in, integrerade i dörrarna. Laddning är 270 kW på 800 volt, 135 kW som max på 400 volt. Vi har laddlucka på båda sidorna. Men bara DC på vänstra. 19, 20 eller 21 tums fälgar. Sista vi ska kolla här är om vi går på baksidan och kollar på baken, så har vi tydlig båtbackkänsla. Dessa mönstren här ändras dynamiskt. Det kan också vara om vi sätter på varningsblinken så kan de ändra till en varningstriangel. Sen så har vi 502 liter i sportback bagageutrymmet med en ganska bra insynsskydd. Vi har inte så mycket utrymme under till, men det är alltså inkluderat det. Innan vi går bort till Avanten så ska vi sätta oss. Jag vill nämligen kalibrera en grej. Här bak är visserligen bra med utrymme och så för benen, men uppåt så sluttar det alldeles för mycket för mina 1,86 i alla fall. Men sportback. Ha. Nej. Det vi alla gått och väntat på är ju naturligtvis Audi A6 e-tron Avant med sin härliga bagagelucka med en bagagevolym på exakt samma 502 liter som det är i sportbacken. Men det är ju för att vi mäter till hatthyllenivå. Fäller vi sätena så är det 1400 liter. Lite mer. Nästan platt, inte helt. Men nej, det här är inte bilen vi köper om vi vill ha mycket bagageutrymme. Det här är bilen som vi köper för att vi vill ha en herrgårdsvagns Audi i all sin nya moderna prakt. Till skillnad mot att lågan inte får lysa framåt så får den lysa bakåt. Och det här är ju så otroligt snyggt. Hela den här. Här ser vi hur det skiftar på de OLED-panelerna. Du ser den här gråa härliga färgen. För det är just färg som är intressant när vi pratar vilken Audi vi ska välja. För om vi kollar på fronten här så har vi en helt annan harmoni med det mörka och det gråa. För att öppna frunken så gör vi så här. Det är som Harry Potter-magi. 27 liter frunk. Så vi precis får ner laddkabeln.
Ska vi se hur det är att sitta där bak. Och det är inga problem att nå upp till. Det är problem att nå upp till taket. Kommer finnas panoramatak om vi så vill. Det är inte denna. Då vet vi, då kanske det är ännu mer upp. Det panoramataket går att ändra så att det blir lite mörkare. Antingen helt eller bara partier. På ett ganska så häftigt sätt. Så det ska bli spännande att testa. Vi har vår mugghållare här. Mitten. Vi har lite 3-sätes klimat. USB-C. Här kan vi trivas. Även om det inte är lika mycket utrymme som exempelvis på Samsyskonet ID7 som bara är gjord för utrymme. Interiörsmässigt så är det tygaktigt känsla. Så vi får hålla fram. Interiören är nästan identiskt med Q6 med centerskärmen som är lite rundad. Så det består av en skärm. Sen har jag förardisplayen som är lika stor. Men de är separerade i mitten. Så finns passagerarskärmen. När vi kör så ser inte jag som förare den skärmen. Och passageraren kan gå och styra musiken, navigatorn, apparna och allting egentligen. Skillnaden är att vi kommer närmare. Vi kommer närmare rundare skärmen. Vi kommer närmare passagerarens skärm. Allting känns faktiskt litet snäpp uppåt. Och ändå är identiskt. Och det känns som att interiören är framtagen mer för A6 än för Q6. Samma ratt, dessvärre. I ratten är inget fel på. Men det är ju touchknapparna som vi då känner igen från Audi Q4. Och samma sak med panelen på vänstersidan. Också en stor touchknapp. Det är ju helrätt med det här tyget. Och det finns även om vi vill ha trä och liknande. Då. Knappar är inte jättegott om. Men vi har volymreglaget, det gillar vi. Vi har startknappen, körriktningsväljare, assistanssystemen. Så det är väldigt enkelt att stänga av exempelvis varningssignalen för att vi kör för fort. För ofta kan det ju vara så att bilen tror att vi kör fel. Eller vi kör inte för fort men bilen tror det. Och då är det skönt att kunna stänga av den i vissa sammanhang. Mugghållare. Mycket högblank och det är det alltid. Vi har manuella flärpar. Eller vad vi kallar de här. Och det är bra, det gillar vi. Vi känner igen Audi-systemet genom symbolerna. De ganska tunna konturerna av symboler. Det svarta. Men annars så är det helt nytt med den stora skärmen. Vi kan scrolla höger på det här sättet. Hem är, vi har navigatorn. Vi kan byta till någonting annat. Spotify där kanske istället. Lite appar. Som vi dessutom kan ladda hem via. Det är ett Android-system. Men det finns ingen koppling till Android, Google Play Store och sådana saker. Och ingen Google Maps eller liknande. Utan det är Audis helt egna. Men det är ett Google-system i grunden. Vi kan direkt koppla olika saker. Laddning. Vi kan öppna laddluckan. Vi kan sätta olika laddinställningar enkelt och smidigt. Vi har inte manuell förvärmning utan det sker via navigatorn. Ventilation. AC på. Skönt. Slutligen måste vi prata om priset. Det kommer en rad varianter av A6 e-tron. Några nu, några sedan. Men A6 Sportback börjar på 840 000 och då är det ProLine-varianten med citat en del Sverige-specifik utrustning. För A6 Avant får vi ge 860 000 kronor, vilket alltså gör den dyrare än vad Q6 e-tron kostar med i princip samma specifikationer, i alla fall när det kommer till batterier och motorer. Dessa priser gäller de bakhjulsdrivna performance-varianterna med ett batteri på 95 kWh. Motoreffekten är då 270 kW. VLTP är hela 75 mil på Sportbacken och 72 mil på Avanten. Det betyder att i nästan alla väder och lagliga hastigheter lär vi i alla fall klara runt 60 mil på en laddning. I alla fall på Sportbacken. Skulle vi behöva stanna och ladda tar det cirka 20 minuter att ladda från 10 till 80%. Vid lansering finns också S6 som har samma batteri men har en motoreffekt på 370 kW.
i normalfall och hela 405 kilowatt om vi använder launch control. Det vill säga att vi står still, gasar, bromsar samtidigt, släpper bromsen och så drar vi iväg. Den är då naturligtvis fyrhjulsdriven. Priset på S6 börjar på 1,16 miljoner kronor. Även S6 finns som Avant och pristillägget är där då 20 000 kronor. Dragvikten i alla sammanhang är 2100 kilo. Framöver kommer vi få se en bakhjulsdriven variant då, som sagt, som inte är så kallad performance, och den är på 79 kilowattimmar, det batteriet. Och vi kommer få en fyrhjulsdriven variant som inte då är S6an utan den heter A6 Quattro. Och då har den det större batteriet på 95 kilowattimmar och en kombinerad motoreffekt på 315 kilowatt. Och med det var vi klara. Tack för att du tittade. Det kommer de kommer ut till beställning i september och sen kommer A6 levereras till kunder i december 2024. Så innan årsskiftet. Fantastiskt. Jag tror det kommer att slå, helt övertygad om att den här kommer bli en stor säljare. Ha det gott. Se till att prenumerera. Ge en tumme upp. Hej! Den här videon presenteras av ladda.ac. Hitta bästa laddboxen för dig. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Samt Kempower, laddinfrastruktur för elbil, lastbil och båt. Den här videon presenteras också av Facebox. En svensk laddbox utvecklad och tillverkad i Sverige.